Och det är 15 ekipage väl samlade bakom. Bilen svingar lopp 5. Ett amatörlopp har nu 100 meter kvar till start. Startbilen släpper då i vägfältet. Snabb från början. 2 Charles Bebop, 3 Strella. Galopp för 4. Bara Mary, 5 Sarita Lou. Galopp även för 7 Darby Princess. 3 Strella för 2 Charles Bebop. Där som 3 på innen. 10 Degustation har 11 Energy på utsidan. Galopp en bit ner nu för 6 Batman. Då är 12 Wickham Bright på gång i tredje. Kommer snabbt fram här i spåren i utgången av den första svängen. 3 Strella i täten strax med 12 Wickham Bright utvändigt. Vi har travat 500 meter på en 17,5. Då tar 12 Wickham Bright över befälet från 3 Strella. 11 Energy följer som första häst i andra spår. Sedan har vi 14 Alice Access i utvändigt andra par. 3 ytter för 13 BB Vabene. Invändigt som 3, 2 Charles Bebop, fjärde inne nu för 10 Degustation, utvändigt som 4, 15 Nono Gomez, 50 ytter 9 Mystic River, invändigt som 5, 1 Lasagna Katzner. Sedan får det 8 Storming Fly som 6 i andra spår, 12 Wickham Bright tar 11 Energy på utsidan, 1000 meter, måttligt tempo, 1:19,7. Då ska vi alldeles strax ut på slutrundan. 12 Wickham Bright, 11 Energy på utsidan via tredje 8 Storming Fly. Med i Dennis rygg 7 Darby Princess ut i tredje nu 13 BB Vabene. Väl samlat fält tar dryga 800 meter till mål. Bättre fart att vänta. 12 Wickham Bright lever med 11 Energy på utsidan. 13 BB Vabene är på gång via tredje. Där är andra 14 Nelly Success. Det är 11 Energy som har ett litet övertag på 12 Wickham Bright. Så ser det ut här med dryga halvarvet till mål. 11 Energy leder med 13 BB Vabene på utsidan. Där bakom 14 Alice Success. 11 diskvalificerad nummer 7 Derby Princess Björn Lindqvist. 11 Energy, 13 BB Vabene. Fram som tredje 10 Degustation. Mellan hästar har vi även Estrella. Straffs vid upploppets början 11 Energy. 13 BB Vabene. Längre ut i banan har vi även 10 Degustation. Det ordnar till här mellan hästar även 3 Estrella. 11 Energy. BB Vabene. Men längst ut i banan 10 Degustation.